Nu ska vi fortsätta med trigonometri då efter att vi har gått igenom likformighet så det här är andra delen. Eh, trigonometri, vi kommer att prata om sinus, cosinus och uh, tangens. Eh, det finns sex trigonometriska funktioner men eh, den som ingår i kursen är de tre eh, primära om man säger så. Eh, sinus, cosinus och tangens. Okej, okay. definitionen för en sinus är ju sinus v, om det här är min v. Så Sinus på den är mot, om det här är om det här är a, där är b och c. Så Sinus v är motstående katet, alltså a. Så Sinus v är lika med, är a genom c. Okay. Men om vi har här vår vi, det är fortfarande a, det är b och det är c. Så vi har eh, sinus, v är lika med motstående, nu är det b genom c. Okay? och sen vi ska titta på cosinus vi istället, den närliggande katet och sen debidera med hypotenusen så om vi går tillbaka här, närliggande i det här triangeln då, vår sin, cosinus v, cosinus v är närliggande, alltså b genom c. Men om vi tittar på den här triangeln, cosinus v är närliggande a genom c. Så ser du att a och, och sinus och cosinus de är inversa av varandra. Okej. Okay? Så ser du att sinus v är ju a genom c. Och det gör det också cosinus men då är det en annan vinkel. Okej. Okay? Även cosinus v är b genom c, är det också sinus v, men det är en annan vinkel. Okay. Tangent nu då, om vi ska gå tillbaka här, Tangent är motstående katett. Det vill säga närliggande Så Om vi går tillbaka här, här Tangent för den här nu Tangent V är motstående katett. Det är A. Och sen närliggande katett. A genom V. Så om vi ska dividera sinus V med cosinus V så får vi en tangent. Här vet vi redan om vi dividerar sinus V med cosinus V Vi får v genom a eller motstående stående katet, det är b. Dividera med närliggande katet. Okay. Vi ska ta några exempel nu då så att vi fattar vad det innebär. Så, Beräkna längden av sträckan x i figuren nedan, svara i heltal. Så x är det här. Och vår v är här. Som du tittar, det är motstående katet. Det vill säga eh, hypotenusen. Så vi pratar om sin v eller 36 denna gången, är lika med motstående genom hypotenusen. Så x är lika med, om vi multiplicerar både led med 24 så har vi 24 sinus 36 grader. Just ja. jag, jag ska visa dessa. I min miniräknare, den här är min dators miniräknare, men det är ungefär så som du ser i din, i din min räknare, du, du ser sin, sinus, cosinus och tangent. Det finns tre till. Men de är inte så viktiga just nu. Så sinus, cosinus, tangent. Det är de som du ser i din miniräknare. Så om du skulle räkna den. Jag går tillbaka här. Du har 24 Multiplicera med 36 Tangent då. Nej, sinus då. Är så har du 14. Så har du XR 14 centimeter. Okej. Okay. Och den B, då har vi Vi har den här delen. Och vi har 63 där som vår V. Så det vi är den nära. And I, det är ju, hypotenusen vi behöver men vi har motstående där också. Så vi har sinus 63 är lika med eh, motstående, det är ju 32. Vi är 32 genom hypotenusan Om vi multiplicerar båda led med x då får vi Så får vi, vad heter den. ett där så har vi x sinus 63 grader vi pratar om egentligen, är lika med 32. Så om vi dividerar båda led med sinus 63 grader, sinus 63 grader så får vi x är lika med om vi tittar igen den här, 32 dividerat med 63 sinus där. Med. Så har vi 36 centimeter. De decimeter ska det vara. Det var det centimeter. Nästa. Okay. Beräkna längden av strejken x-figuren nedan. Så har vi 26 här. Men vi har eh, x mot stående och vi har motstående där och vi har närliggande. Så har vi Då använder vi tangent Tangent 26 grader istället. Då har vi x genom 24. Så om vi multiplicerar både leden 24 så får vi 24 Tangen 26 grader Tangent 26 grader. Så har vi 24 multiplicerat med 26 tangent. Eh, I din miniräknare kanske. Vad fick jag där, 24 varför jag har för högt. så. så jag har eh, 0, mm. det kan inte vara. 24 multiplicerat med Tangent 26. 0,5. Det var konstigt. Jag ska se om jag kan hitta det på min egen miniräknare. Vi har 24 och sen Tangent 26. Det var 11,7. 11, jag vet inte vad som hände 11,7. Fick jag. Centimeter. Mm. Eller om vi omvandlar den till heltal så det är det 12 centimeter. Och B då. Vi har, jag använder min egen miniräknare. Det, det är bättre. Så har vi här nu då, den här, den här. X där är hypotenusan. Det här är hypotenusan. Så har vi Motstående. Okay, motstående Katet. vet vi inte. Men vi har närliggande katet Så vi har cosinus 64 grader, Det är närliggande 32 dividerat med hypotenusen. Så om vi multiplicerar båda led med x så har vi x. Cosinus 64 grader är lika med 32. Om vi dividerar båda led med 6, cosinus 64 grader, Cosino 64 grader. Där har vi x är lika med vi har 32 dividerat med cosino 30 är 64. 64. Så får vi 72,99. Det är ungefär 73 decimeter. Jag ska ta några exempel till. Här. En triangel har sidorna a och b samt me mellanliggande vinkel v. Så här. Teckna en formel för hur triangelns höjd beror av a och v. Så triangel, vi har v här. Vi, vi måste ha h, höjd. Och sen vi kan ha eh, hypotenusen där, vi tänker att den här är en, en rättingklick, så har vi Uh, sinus v är lika med h genom a. Multiplicerar vi båda led med a med a så har vi h är lika med a sinus v. Sen vi tittar på b. Teckna en formel för hur triangelns area beror av a, b och v. Så vi har area av basen gånger höjden, med 2. Och basen är B. Höjden är ju A sinus V genom 2 då. Eller A B sinus V genom 2. Nästa. Här från en punkt P på en 200 meter hög klippa Observeras två skepp på havet. Skeppen befinner sig vid ett tillfälle i positionerna. Och vid siktvinklarna v och w mäts vid detta tillfälle till w. Är 32 grader och v är 24 grader. Bestäm avståndet mellan skeppet. Så Om vi kallar den här för x. Och jag kallar den här för den här för A och sen om jag kallar den här för hela den här för eh, B. så För att få X, då är X är lika med B så med A. Så vi måste leta efter B och A. Så, kommer ni ihåg när det finns två parallella zoner? Vi har alternativa vinklar. Okay. Så det betyder att den här är lika med W vi, som är 32 grader och den här är lika med eh, 24 grader. Så, så om vi skulle räkna eh, A, vi börjar med A då. Så har vi motsatta sida, det med med närliggande. Så vi har Tangent 32 är lika med 200 genom A. Så har vi, multiplicerar vi båda led med A. Och sen dividerar vi båda led med tangent 32 grader Et Tangent 32 grader så vet vi att den där är 1 och den där är 1. Så vi har A är lika med 200 genom tangent 32 grader. Om vi tittar på B nu då så har vi detsamma där också så har vi Tangent 24 är lika med 200 genom B. Om vi gör exakt samma som vi har gjort innan med den A så är B är lika med 200 genom tangent 24 grader. Okay. Då har vi som vi har sagt innan, vi har x är lika med b-a och b är 200 genom tangent 24 subtra med a. a är 200 genom tangentens 32 grader. Okay? Om, om man sätter in den i miniräknaren, jag vet inte vilken miniräknare ni har men jag har Casia fx7400. Så vi har 200 dividerat med tangent 24 Subtraher med Så jag sätter in dem i parentes, den här i en parentes, hela den här och den här hela parentes. Så Parentes igen då 200 dividerat med Tangent 32 Lika med, då får jag X, Den där Xet nu då är 129,140 Men eh, vi kan ta meter då, vi kan ta X ungefär 129 meter. Okej. Okay. Vi fortsätter det var lite svårt den där. Här är det, bestämma vinklarna då. Ska vi, titta. vi ska bestämma den här vinkeln. Men vi ska använda eh, Vad heter den då? Vi ska använda um, motsatta katet. med. närliggande katet, så vi har tangent. Vi är lika med 14 genom 24. För att bestämma vinkel så tar vi, vi tar, eh, vi tar båda led nu då. Vi har tangen eh, Den. Arktan betyder det. Den här betyder arktan. Det betyder det invers på tan. Vi är lika med arktan Fjuton Tjugofyra Det här har ingenting att göra med negativ exponent. Det här är bara en beteckning i våra miniräknare. Därför att den här nu, de tar varandra så har du bara V Arctan 14. Vi där med tjugofyra. Hur gör man det med miniräknare? Så tar du Shift Tan Och sen i parentes 14 delat med 24. Gör du det? Så Som jag så, shift Tan så ser jag att jag har Tan upphöjt till negativ 1 nu. Och sen parentes 14 delat med 24. Så får jag ungefär 30 grader. 30 grader. Okej, okay. här är det, ska det vara ungefär 30 grader. Okay, vi tittar här, vi har V, vi har hypotenusan. vi har motsatta vinkel, det betyder vi har sinus. V är lika med motsatta, nej inte motsatta vinkel, motsatta katet, där är 61 genom hypotenusan. det är 82. Kom ihåg att hypotenusan är hela tiden motsatt till, motsatt sida till 90 grader. Så det här är vår 90 grader, det måste vara den hypotenosen. Så för att räkna den här så har vi vi är lika med arcsin där 61 genom 82. Vill ni räkna det med vilken räknare som helst så tar ni shift sinus och sen parentes 61 dividerat med 82. Så so, om jag kan ta min miniräknare då så so, har jag arcsinus. Chifsinus där så so, har jag Nej, okay, Chifsinus så so, har, har jag sinus och till negativ 1, det betyder arcsinus. Sen parentes 61 dividerat med 82 så får jag 48, cirka 48. 48 grader. Ska vi fortsätta. Här är det om hypotenusan i en rättvinklig triangel har längden 1 och vinkeln, vinkel är vi. Vilka längder har då kateterna? Så om vi tittar på den här då. Och här vi kallar den här A och B och det här är ju 1 och här är vår V. Så, Så det betyder den här sidan har vi Sinus V är lika med A genom 1 och sen då betyder att vi kan ta A är lika med Sinus V. För V, vi har närliggande cosinus. Vi är lika med eh, B genom ett. Så har vi b är lika med cosinus vi. För, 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 för sidorna är det Sinus vi och Cosinus vi. Okay. Nästa. Här i triangeln nedan är en Wiesektris dragen. räknar längden av sträckan x. Det betyder att vi har ett två stora, en, en stor triangel. Där. Där är 20. Och det här är 50. Och vi kallar den här hela den här då. Den. För a vill jag använda den. Okay. Och den här längden, den här, om jag ska göra en, en liten triangel där så att ni ser det. Så kallar jag den här längden till eh, B. Så Och den här är, vet jag inte. Så kallar jag den här för C. Mm, si, ah, nej, inte C. Si. Eh, I då ser vi. Vi kallar det för I. Så det här är också I. Okay. Och Det här är ju 25 därför det är bisektris. Okej, okay. så vad, hur räknar vi äh, vid vi X, X är lika med A minus B. Så om vi kan hitta A och vi kan hitta B då, då klarar vi att räkna X. Okej. Okay. Vi, vi börjar med den stora eh, triangel då så har vi om vi räknar a om vi räknar a, vi behöver ju a. Om vi räknar a där så har vi motstående katet dividera med eh, hypotenusen så har vi sinus a 50 eller jag. Motstående är ju a genom 20. Så om vi multiplicerar båda med A med 20 Varför A? Med 20 menar jag, förlåt mig. 20 så får vi A är lika med 20 sinus 50. Okej. Okay. Men vi vill ha också Y därför att vi måste ha I sen när vi ska räkna B där. Okay. Så vi måste säga I också så det är äh, närliggande så har vi kosinus 50 är lika med äh, I genom 20. Så har vi I är lika med om vi gör exakt samma som vi har gjort med A så har vi I är lika med 20 kosinus 50. Okej, okay. så den här är ju 20 kosinus 50. Nu ska vi räkna b. B är ju eh, motstående katet. Dividera med närliggande katet så det är tangens 25 är lika med motstående är ju b. Och sen närliggande är det iz skriver jag i där först. Så om vi multiplicerar både med I med i så den här är ju ett nu så har vi b lika med I är ju 20 cosinus 50 grader. Jag ska inte glömma de graderna. Graderna där, grader. Annars inte så bra. Okay. E, där är ju I, Och sen vi har också tangens 25 grader. Om ni vill så lägger ni multipl multiplikationsstecken. Allt. Så nu ska vi räkna x. x är ju, a är ju, vi har 20 sinus 50 grader och b är 20 cosinus 50 grader multiplicerat med tangens. 25 grader. Använder vi min räknare. Så har vi 20 sinus 50. Så tre här med. Du kan skriva som, skriva som det är. Vill du uh, gruppera dem i parentes ännu bättre. Sinus. Men min miniräknare klarar det utan att jag uh, sätter in grupperingen på dem. Men om du är tveksam och du får inte svaret som jag får, x är ju 9,3,2,6,1,5,3,1,6,3 eller x är ungefär. Vi har eh, ungefär 9 är det centimeter. Det är 9 centimeter. Så det här är del två av, eh, 2 av 3.2. Handlar om likformighet och Trigonometri, så trigonometri är ju 32 12 till 32.46 i sidan 132 till 143. Vill du se allting så du har du uh, sidan 128 till 143. 320 till 32.46. Och vi ses till 3.3. Ha det så bra, hejdå.